fan, de är låst i fönstret. Fan, jag fick någon annan ingång då. Ja, får vi köra på Alvas sätt då? Åh, vi har gått så långt. Var är vi ens nu? Vi är strax framme. Men oj, jag trodde det skulle vara ett helt hav emellan. Ja, det är den lilla detaljen. Vi är strax framme vid havet. Men hur ska vi ta oss över det? Vi kan väl simma? Tror att det blir svårt. Går det inte någon färja eller någonting då? Jag tvivlar att det går så många så här hos. Det är inte säsong liksom. Men hur ska vi då ta oss över? Vet inte, men sånt där brukar lösa sig. Och vi har ju inte bråttom liksom. Fast det är just det vi har. De kommer ju riva holken. Jag tror att Malta hade en båt med sig i släpet. Ja, men vad gör det för nytta nu? Ja, just det. Titta! Vatten! Vi har nått Barents hav. Är det inte Norra ishavet? Men jag har hört att det finns ett norskt hav också. Men jag tror Norra ishavet är längre norrut. Men är det inte bara samma vatten? Men vi är ju faktiskt i Norge. Ja, men då är det väl Norska ishavet då? Oavsett vad det heter så ska vi korsa. Jag är så sugen på kvällsmat. Jag är så trött på oxfilé och rysk kaviar. Jag bryr mig inte om vad den där kvinnan säger. Men det är inte en bra kombination. Jag skulle bara... Om du inte säger någonting om mig så kommer inte jag säga någonting om dig. Okej. Och sen dess vägrar jag helt enkelt att äta yoghurt. Det där var helt orimligt. Johanna, vad fan, va? Men hallå, ni borde stötta mig. Ja, vanligtvis ja, men det där gör mig upprörd. Vänta, sluta bråka. Ser ni vad jag ser? Vatten? Nej, jag tror att du menar den där båten. Vilken båt? Ah, den båten! Det tycker ju ut som en tvåkrona. Vi går under köket. Okej. Ser ni någon? Nej, ingen syns. Jag tycker vi går närmare. Okej. Nej, det ser ut att vara fastlåst. Ja. Men, vänta.
tur på att den bara sitter i ett schackel ju. Vilken tur att det är en tvåkrona. De vet vi faktiskt hur man seglar. Vet du förresten vad tvåkrona heter på norska? Det säger något dumt som typ dubbel kunghatten eller sånt. Nej, det är tvåkronor. Va? Det var jättetråkigt. Varför säger du det om det inte var något kul? Nej, men jag låtsades vara norsk när jag började gymnasiet och ville få extra meritpoäng och hemspråk. Så tänkte varför inte visa den här kunskapen lite? Norska? Jag vet inte, det kändes snett. Det är nästan som svenska. Fungerar det? Alltså, ja. På första lektionen i ettan frågade läraren om någon visste vad banan var på norska. Och jag svarade gulebej, men jag blev helt utbörd i klassrummet och jag har inte vågat gå tillbaka sedan dess. Jag vet hur det känns. Så, nu måste vi bara hitta en mast, ett segel och ett centerbord. Jag har! Men, hörni, på tal om vad saker är, var är egentligen Alva? När såg henne sist? Senast jag kommer ihåg var när vi kom hit till Norge. Ja just det, hon fick syn på en polis och sa något om att hon skulle sno hans pistol. Oj. Menar du att vi gick igenom hela Norge utan att märka att hon var borta? Ja, alltså det verkar ju... Vänta lite, där är hon ju! Ja, men hoppas hon kommer in då. Ja, annars kan ni göra som ni gjorde en vår äsklen skulle in. Nej gud, nej, hon har inte tillräckligt med merit. Ja, precis. Nej, men vi bokade några möten med rektorn, du vet. Sätt oss ner och snacka lite. Hur mycket? 100 000 kanske? Nej, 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 gud. Det är ingenting. Rickard, slängde inte du leopardmössan? Va? Pälsmössan i Amuleopard, du vet den som... Mina föräldrar gav en julklapp till dig för några år sedan. Slängde inte du den? Nej, du ville det, men jag gjorde det aldrig. Men älskling, om du ville ha kvar kunde du bara sagt det. Ja, förlåt. Var vi någonstans? Men jag vet alltså det där med att de tog bort klass, det är ju verkligen inte rätt. Men jag tror det här med merit, det är bara en fluga. Så fort Moderaterna kommer till makten så läser de om det. Vad gör ni med båten min? Johanna, förklara för honom. Vi bara lånar båten din. Varför då? Säg att vi ska till en skola och rädda honom. Vi ska rädda fågelhus från Gotmark. Vi behöver båten för att komma till Nordpolen. Vill du inte komma tillbaka med båten min omedelbart så kommer jag rea kustbevakningen. Och om du inte redan dör till kyss kommer de att sätta dig i fängelse. Bra, men gud bra. Bra jobbat, Göran. Bra, då kör vi. Ja. Hej då! Hej då! Tack så mycket. Ingenting oväntat. Fläsk.
jävla monarkister. Där! Jag ser land! Vart? Norrut! Ser du långt dit? Fem. Fem vad? Meter. Har vi gått på grund? Ja. Nej, vi har gått på topp. Världens topp. Nordpolen. Vi är framme alltså. Det verkar så. Alltså, oj, det är så spännande. Alltså, jag vet inte om jag vågar öppna luckan. Tänk om Olle blir upptäckt igen. Ja. Okej. Åh, vilken lättnad. Det är Rickards gurkburk. Mm. Alltså, gud, vilken tur det var att Rickard inte skvallade på honom idag. Ja, verkligen. Mm. Men alltså, Olle, ändå. Vad håller han på med? Han kan ju inte börja... Han kan inte börja inbrott i bloggers hus. Vadå då? Han klarar sig fint. Förutom några rookie mistakes då förstås. Fast vadå rookie mistakes? Vad vet du om att jag har inbrott? Nej, ingen, jag vet ingenting personligen, men typiska saker liksom. Okej, men typ vadå då? Nej, men han hade ju ingen plan till exempel. Man vill ha en plan när man går in och... Sen, innan man byter sig in åt någon vill man kolla runt lite. Typ så här, bli bjuden på fika eller middag. Och då blir man en house tour. Och så man vet, så man kan kolla in de suspekta rummen. Så man vet vad man ska förvänta sig innan man gör inbrottet. Okej, men borde man inte bara undvika att göra inbrott? Nej, men det måste man väl få göra. Så länge man inte vill göra något elakt liksom. Om man bara vill kolla runt av intresse. Okej, fast jag skulle inte vilja att någon gjorde inbrott i mitt hus. Även om det bara var av rent intresse. Inte? Nej. Men vi går vidare från det här nu. Så gör inte inbrott barn. Och vi ses igen imorgon. Hejdå! Hejdå! Förresten, vi har fortfarande dyka hos dig efter jobbet idag va? Jag har inte fått se den nya lägenheten. Nej men absolut. Mm. Det låter jättemysigt. Mysigt. Mm.